Ballett är en dansform som uppstod på 1600-talet och har sina rötter i franska och italienska hovdanser. Alltså danser som kungligheter och adel dansade när de hade fest. Men ballett är inte en historisk dansform utan har fortsatt att utvecklas under århundradena och skiljer sig idag ganska mycket från när den såg ut för 400 år sedan. I ballett eftersträvas elegans, exakthet och en illusion av tyngdlöshet. Musikalitet är också viktigt. Typiskt för ballett är att dansa på tåspets. Då används speciella skor som ger foten stöd. Typiskt för ballett är också stora hopp, piruetter som betyder att snurra och pas de deux som ordagrant betyder steg för två och innebär en dans i par som ofta innehåller lyft. En ballettlektion börjar oftast vid stången som hjälper oss att hålla balansen medan vi övar upp tekniken för att sedan fortsätta med steg, piruetter och hopp ute på golvet. Musiken är vanligtvis piano eller orkestermusik.